Hej vänner, välkomna tillbaka. Idag ska jag prata om kanske det bästa som finns. Jag ska prata om kärlek. Vad kärlek är och vad kärlek inte är. Det kan tyckas självklart och uppenbart, men ge mig en stund så ska jag visa att det varken är självklart eller uppenbart. Eller det är det kanske för en del. Men där är en hel del att prata om i vilket fall. Kom och tänka på. Jag vet inte var, jag kommer inte ihåg vem det var, men det var någon av den här gamla skolans komiker, 70-tal eller längre tillbaka, som i något sammanhang sa att ni tror detta är enkelt, men vänta tills jag har förklarat. Lite grann så känns det. Men i alla fall, innan jag pratar om det, detta härliga ämne, så skulle jag vilja prata om var super, super, super tydlig med att jag har inga som helst planer på att sluta göra video. Jag har aldrig sagt att jag ska sluta göra video. Jag förstår inte riktigt hur det har kommit, om det är någon sorts worst case scenario tolkningar eller något sånt, men det har aldrig varit aktuellt att jag ska sluta göra video. Jag har väldigt tydliga direktiv från hela mitt guide-team att det här är en kanal som jag ska använda, fortsätta använda under lång tid framöver. Innehållet kan utvecklas och förändras lite grann, och mitt arbetssätt kan förändras lite grann, men jag ska fortsätta göra video. Så att, kan vi bara släppa det? Jag ska ingenstans. Mitt arbetssätt kommer att förändras, men jag ska ingenstans. Och vad gäller arbetssättet som kommer att förändras, så var en av er, Gunnel, var det, som gjorde mig uppmärksam på att jag har missat den allra mest självklara, vad ska vi kalla det? Det självklara sättet för er att bidra när jag inte längre har den tiden att lägga i kommentarsfältet. Jag har varit så fokuserad på att när jag har tänkt på det här konceptet, så har jag varit så fokuserad på att jag vill stödja de av er som är oberoende aktörer, som själva vill driva någonting i stil med det jag gör, eller någon form av verksamhet liksom eller på sitt eget sätt, själv vara centralfiguren i det man sysslar med. Jag har haft mitt fokus där så väldigt mycket att jag vill på alla möjliga sätt jag kan stödja alla som vill driva någonting. Och det har ni säkert insett tidigare med de här verksamhetsinläggen och alltså presentationer av er verksamhet och så vidare. Jag tycker det är jätteviktigt. Det ligger mig väldigt varmt om hjärtat att människor som har en drivkraft och vill göra någonting och vill starta upp någonting, att i den mån jag har möjlighet på att göra det på ett bra sätt, att stötta det och gynna småföretagare, gynna lokala företagare och hantverkare och konstnärer och allt sånt där. Jag brinner för det. Så att där var mitt fokus. Och sen så ställde Gunnel någon fråga. Jag kommer inte ihåg hur hon uttryckte det. Men hon gjorde det väldigt klart för mig att jag har missat det enklaste och det mest uppenbara sättet för de av er som vill hjälpa till att vägleda och stötta när himlen rasar ner, höll jag på sig. Det kommer den inte att göra naturligtvis. Men många människor kommer att uppfatta det som att himlen rasar ner. Eller att världen störtar samman. Eller deras liv går upp i rök. Eller blir kaos. Och så. Det är den upplevelsen många kommer att ha. Och det allra enklaste sättet. Jag kan inte förstå att jag inte tänkte på det. Men som sagt. Fokuserar man på fel saker så missar man det självklara. Det allra enklaste sättet är ju att ni svarar i mitt kommentarsfält. Tada! Varför uppfinna hjulet flera gånger när det redan finns? Och det är inte på något vis, alltså det är inte antingen eller det här. Det är bara det att detta inkluderar ju, skapar möjlighet för många fler av er som inte vill ha en egen verksamhet, som inte har sitt fokus där, utan som har andra saker att göra i den här inkarnationen än att driva en verksamhet. För det är ju hur mycket jag än
hur förtjust jag än är människor som vill starta egna saker och driva saker, så är jag också väldigt, väldigt medveten om att det inte alls alla människors varken uppgift eller önskan. Och det är precis lika rätt det. Vi har som bekant olika vägledning och alla fyller en funktion. Och för de som inte vill ha en egen verksamhet, som inte vill ha en YouTube-kanal eller en webbsida eller en Facebook-grupp eller vad man nu inte vill ha för någonting, vill inte ha något av det, så går det alldeles, alldeles utmärkt att efterhand som jag drar mig tillbaka mer och mer från kommentarsfältet, när nu det kommer att ske, vilket ingen vet. Jag har satt höstdagjämning för jag tyckte det kändes som en rimlig tid att kanske börja göra vissa förändringar, men det är inte säkert liksom att vi vet ju inte när det smäller, liksom när det brakar loss helt enkelt. Men efterhand som jag drar mig tillbaka mer och mer från kommentarsfältet, så vore det ju alldeles förtjusande, briljant och lysande om flera av er, gärna många av er, kliver in i kommentarsfältet på ett mer handgripligt sätt, ett mer tydligt sätt och börjar svara på kommentarer i mitt ställe. Och det, i ärlighetens namn, som jag också skrev till Gunnel, detta har varit min önskan hela tiden med YouTube-kanalen. Och jag har också för mig att jag har uppmuntrat till det vid några tillfällen att gå gärna in liksom och stötta varandra och svara på varandras kommentarer och ha den dialogen och komma med era svar och erfarenheter. Det sker till en väldigt liten del, inte alls så mycket som jag hade önskat och hoppats och trott faktiskt. Och jag förstår ju också att det är mitt eget fel, om vi nu kan prata om det i sammanhanget, men att det är jag som är orsaken till att inte fler av er har gjort det än. Därför att min närvaro, min väldigt ihärdiga närvaro i kommentarsfältet, som ju kan tyckas vara trevlig ur ett perspektiv, ur ett annat perspektiv så funkar min närvaro som en våt filt över hela sällskapet. Där alla väntar på att just jag ska svara och kanske ingen vill ta sig friheten att svara, för det är ju mitt kommentarsfält så det är ju jag som ska svara och man förväntar sig att det är jag som ska svara, så det är ingen som vill lägga sig i då utan man väntar på mitt svar och så vidare. Jag förstår att det funkar så och det är inte på något vis att jag här är inget skuldbeläggande i detta, utan det är bara en observation att baksidan av att vara väldigt, för mig att vara väldigt aktiv i mitt eget kommentarsfält är att jag dämpar andras aktivitet i mitt eget kommentarsfält eftersom jag har någon sorts auktoritetsroll. Men det kan vi ju ändra på med ganska enkla medel. Att jag gör det tydligt för er att ni är hjärtinnerligt välkomna att svara på varandras kommentarer i kommentarsfältet. Även nu så länge jag är närvarande. Jag vet nästan inget bättre än när jag liksom bara kan skriva en kommentar, vilket jag för närvarande gör, men vilket jag då kan också sluta med så småningom. Men skriva nu en kommentar att jag håller med. Precis det som föregående talare har sagt, det tycker jag också. Bara för liksom visa att det har mitt stöd. Och speciellt när vi hamnar i den situationen att vi får in en massa nya här på kanalen. För jag utgår från att det är så det kommer att bli. Jag kan liksom inte se att det kommer att ske på något annat sätt. Utan att människor kommer att börja drälla in till kanalen och vara, låt oss kalla det yrvakna. För det är väl en rätt så bra beskrivning till hur jag tror många människor kommer att känna sig i kris och förvirrade och yrvakna. Någon del av spektrat där. Och då blir det ännu mer aktuellt och ännu mer meningsfullt att ni svara på de kommentarerna. Nu kan jag förstå att ni som har hängt här länge, att ni kanske tycker det känns lite löjligt nästan att svara på varandras kommentarer, för ni känner att ni sitter liksom i samma båt på något sätt. Det tror jag är, alltså, jag skulle säga att det, även det är lite ett förminskande av er egen kapacitet, för jag tror många av er har alldeles fantastiskt bra erfarenheter och tolkningar och
intuition att bidra med kring de frågor som ställs, även om det är era jämlikar så att säga frekvensmässigt. Men om inte för, så som sagt, när det kommer in större antal av nya tittare här på kanalen, så vore det väldigt, väldigt trevligt om ni vill steppa upp och ta den rollen som jag har haft hittills mer och mer. Medan jag drar mig längre och längre ut i kulisserna och bara fokuserar på videoskapandet efterhand. Jag kommer, under alla omständigheter så kommer jag garanterat att, även om jag inte svarar på frågor i kommentarsfälten, så kommer jag garanterat att fortsätta med att göra live-video då och då med Q&A, alltså med frågor och svar. Så det finns fortfarande möjlighet att få svar från mig direkt om man nu tycker att det är roligare eller roligt. Så att vi kommer kunna ha den dialogen, och det tycker jag är jätteroligt också att kunna ha det. Det är mer att det kan bli lite mycket, att det kan bli tidskrävande när jag gör det hela tiden. Så de Q&A kommer också att finnas kvar, och liven kommer att finnas kvar. Men så här, jag ställer min plattform, mitt kommentarsfält till ert förfogande helt enkelt. Att redan nu börja träna på och börja göra er bekväma i rollen att svara på varandras kommentarer. För redan nu, alltså, vi har ju de gamla rävar här och vi har ganska färskingar här också. Alla är välkomna och alla fyller en funktion, och vi kan hjälpa varandra i mycket större utsträckning än vad som har gjorts hittills, för att jag har varit där inne och härjat väldigt mycket. Detta om detta. Nu så. Nu ska vi se vilken ände vi ska börja här. Jag har faktiskt har jag lite minnesanteckningar här idag, för jag kände att när jag kände att det blev mycket, jag vill inte tappa bort någonting. Så jag ska bara organisera mig lite grann här. Så ska vi se. Ja, jag tror jag behåller dem på, så kan jag till och med läsa mina minnesanteckningar. Det är ju ännu bättre, inte bara ha dem utan också kunna läsa dem. Vad är kärlek? Oh, det här är så stort och det är så centralt i vår värld. Det är så centralt i vår upplevelse. Inte minst därför att vi själva, vårt ljus, de ljusvarelser vi är. Ljuset är kärlek. Vi är egentligen kärlek. Det kan man inte tro när man ser sig omkring i världen och tittar på många människors agerande och förhållningssätt. Men det är en helt annan historia som handlar om alla former av trauman och energiblockeringar och programmeringar och hjärntvätt och tankemönster och 3D-frekvenser som vi har levt med i så många tusentals år och massvis med inkarnationer. Men i grund och botten så är vi kärlek. Vi är alla kärlek. Och ur det perspektivet så är känslan kärlek det mest naturliga vi har. Den mest naturliga känslan vi har tillgång till. Vi har att utgå från. Det mest naturliga för oss är egentligen att älska alla. Alla människor, alla djur, alla växter, alla planeter, alla bergarter, allting med ett medvetande. Alla. Och även allt. Även det med, eller ja, jag ska säga, allt det där är egentligen det som vi vanligtvis inte betraktar som livsformer, men som vi blir mer och mer medvetna om är livsformer. Sådana grejer som är konstruerade av människan, alltså till exempel teknik och så vidare, det finns egentligen inte någon större anledning att älska det. Man kan uppskatta funktionen, men det är inte någonting som... När vi pratar om att älska, så är det organiska, det som har ett organiskt liv som vi är skapade att älska och få kärlek från. Att leva i ständig kärlek med allt levande i vår värld och i andra världar.
Och det kan ju kännas ytterligt utmanande när man ser kärleksbegreppet ur ett tredje perspektiv. Ska jag älska alla de idioterna som sitter och bestämmer där eller sitter och bestämmer där eller som beter sig så illa eller som våldför sig på det sättet eller som, ja, och så vidare och så vidare. Ska jag älska alla dem? Nej, minsann, det tänker jag visst inte göra. Och det är fullt naturligt. Det är så vi är vana vid att förhålla oss. Att ont ska med ont fördrivas. Vi går mot andra tider nu och för att komma till de tiderna behöver vi ändra förhållningssätt och förstå att dels att vi egentligen alla är ett. Så när vi älskar varandra, någonting utanför oss själva, så älskar vi egentligen oss själva och kommer att må mycket bättre än när vi hatar någonting utanför oss själva, för då hatar vi egentligen oss själva. Man kan tycka att det är en lång väg tillbaka, men den återkopplingen, att så länge man hatar någon så får man får den energin tillbaka till sig själv genom att man kanske inte känner sig hatad, men man känner sig låg eller deprimerad eller oälskad eller förbisedd eller ensam eller mindre värd eller någonting. De känslorna kommer tillbaka så länge vi för ut agg, hat, dömande i världen, så får vi på något sätt tillbaka de energierna till oss själva. Antingen utifrån eller inifrån. Alltså det kan vara att man får det från någon annan människa, men det kan också upplevas som att känslan kommer inifrån, att jag är så liten och dålig, ingen vill ha mig. Även om inte någon säger det. Och det blir som en evighetsmaskin. Vi matar världen med våra lågfrekventa känslor och gör därmed samma lågfrekventa känslor i oss själva. Den dag vi slutar mata världen med vårt hat eller vårt förakt eller vårt dömande, så slutar också tillförseln av de negativa känslorna för oss själva. Om oss själva. Så om inte annat, om inte man till en början kan liksom finna det rimliga och genomförbara i att älska världen för världens skull, så kan man i alla fall göra det i att älska världen för sin egen skull, för att själv få må bättre, känna sig bättre, ha bättre tankar om sig själv. För det är precis den effekten det har, att när vi sänder ut förakt och hat och dömande, så är det känslor på de frekvenserna som vi själva bär på eller genererar i oss själva. Den enda kärleken som finns, det är den villkorslösa kärleken, Guds kärleken. Den att älska allt och alla för att de bara existerar. Inte för att de har presterat någonting eller för att de är snygga att titta på eller för att de är bra att ha till någonting eller för att de fyller en funktion eller för att de gör rätt för sig eller för att de är snälla eller för att de är ärliga eller för att de har gjort ett bra arbete eller för att de sa något snällt om mig så då kan jag älska dem tillbaka. Ingenting sånt. Utan den enda kärleken som finns är den villkorslösa kärleken. Det vill säga att jag älskar allt och alla utan att få någonting tillbaka. Eller det gör man inte, för när man älskar allt och alla så får man alltid tillbaka. Men utan avsikten eller villkoret att få någonting tillbaka. Om så ingen i hela världen älskar, alltså det här är hypotetiskt, för detta existerar inte i vår verklighet. Den funkar inte så. Men om så inte något medvetande i hela världen älskar mig, så älskar jag ändå hela världen. Vänta ett ögonblick, jag håller på att få en leverans och de lägger det vid fel dörr.
sista avbrottet. De brukar veta vad de ska göra av det, men inte idag. Yes. Att känna kärlek för skapelsen, för allt i skapelsen, utan att överhuvudtaget fundera på vad får jag för det? Hur gynnar det mig? Blir det här rättvist? Får jag någonting tillbaka? Om jag nu älskar alla människor, så det är ingen som älskar mig. Nej, då ska jag minsann inte älska dem. Utan ställa sig att jag bryr mig inte om vem som älskar mig. Jag bryr mig inte om någon älskar mig. Jag har tillräckligt med kärlek i mig själv för att sprida till allt och alla. Att älska varenda blomma jag ser, varenda fågel jag ser, varenda människa jag ser. Att känna kärlek för dem. Oavsett hur de behandlar mig eller vad de gör för mig eller om de gör något för mig eller om de ens vet om vad jag känner för dem. Utan bara sprida kärlek. Det är den villkorslösa kärleken och det är den enda kärleken. Vi har en tendens att vilja dela upp eller kategorisera kärlek och säga att det finns sån kärlek och så finns det sån kärlek och så finns det sån kärlek och så finns det sån kärlek. Och det är inte sant, är min starka uppfattning. Utan det finns bara kärlek. Att vi har valt att dela upp det på olika sätt. Det är av ren bekvämlighet för oss själva. För att vi ska kunna hålla isär saker. Eftersom vi i tredje tycker det är väldigt viktigt att hålla isär saker. Och vi är också i den här delen av världen så är vi i allmänhet väldigt obekväma med att använda ord som att ord som kärlek och älska. Vi tycker om varandra och tycker du är en schysst människa och du, jag gillar dig och sådär. Men att säga till en människa att jag älskar dig, så här, jag är gift. Jag bryr mig inte om det, jag vill inte gifta mig med dig, jag bara säger att jag älskar dig. Det konceptet får liksom, och det blir så här lite mindblown. Vi är inte vana vid det språkbruket, men vi kommer att behöva vänja oss, för det är så vår framtid ser ut. Att kärlek, för när vi hittills, alltså när vi tänker på kärlek eller när vi pratar om kärlek, då syftar vi oftast på antingen romantisk kärlek, som vi kallar det då, eller kärlek till våra familjemedlemmar. Det är liksom de två så kallade typer av kärlek som vi anser vara godkända. Och då kan vi prata om att vi älskar människor, och det är klart jag älskar min familj, och jag älskar min partner, jag älskar mina barn, jag älskar mina föräldrar. Men sen att utvidga det och börja liksom prata om att man älskar andra människor, det är fortfarande för väldigt många människor förknippat med ett visst obehag, en obekvämhet. Och jag tror det handlar om att man inte vet vad det är. Man tänker att ja, men den här romantiska kärleken, ja, det är inte så jag älskar dem. Och det, jag älskar inte dem som min familj. Så nej, men då kan det inte vara kärlek, då gillar jag nog bara dem. Jag säger det igen, det finns bara en sorts kärlek. Och när vi inser att det är den villkorslösa kärleken, så blir det väldigt, väldigt mycket lättare. När vi känner saker i speciella typer av situationer, som till exempel romantiskt, alltså när man älskar någon på ett romantiskt sätt, då är det fortfarande den villkorslösa, rena gudskärleken till skapelsen, men där är också andra känslor. Det är inte det att det är en speciell sorts kärlek, utan det är ren kärlek, men det är också andra känslor. Och det är känslor som attraktion, passion, framförallt, kanske en del andra känslor också. Men, och då har man de tre känslorna tillsammans. Kärlek samtidigt som attraktion och passion. Och så tänker vi att ja, men då är det en speciell sorts kärlek. Men det är det inte. Det är bara flera känslor samtidigt. Och sen när det gäller egna barn till exempel. Egna familjemedlemmar, men framförallt egna barn. Eller barn generellt. Många människor säger att ja, men det är mycket lättare att älska barn för att de, man har liksom inte, i alla fall när de är väldigt små, att man har ingen komplicerad relation till dem, utan det blir liksom en genuin sorts kärlek. Ja, det handlar om just att inte vi har den komplicerade relationen. Att då har vi,
då har vi lättare att nå den villkorslösa kärleken. Alltså den rena, den enda kärleken. Därför vi blandar inte in en massa andra saker, utan vi kan låta den kärleken bara flöda genom oss till barnet. För där är ingen historik som vi är medveten om. Historik är där, men vi är inte medveten om det. Så därför känns det liksom nytt och rent, och kärleken kan bara få flöda hur mycket som helst. Förutom ifall, till exempel, där förlossningen har varit väldigt svår. Där kommer andra känslor in som gör att kärleken flödar inte alls lika lätt. Den kanske knappt flödar alls. Eller om befruktningen har varit svår. Det kanske inte alls var önskat. Det kanske inte ens var på lika villkor. Eller att man gav sitt samtycke. Så det finns även situationer där man har andra typer av känslor inblandade som gör att kärleken inte kan flöda så som den kan när förutsättningarna är bättre. Men det är fortfarande samma kärlek som vi pratar om. En känsla som handlar om att alltid vilja någons bästa. Även om det innebär att man själv inte är en del av den upplevelsen. Att genuint vilja någons bästa, oavsett vad det innebär för min egen del. Oavsett om det innebär att ja, men då ses vi aldrig mer. Nej, men det är fint. Alltså det är din livsväg, du behöver gå den. Och att ha det perspektivet, att förstå situationen ur ett högre perspektiv, ur själsperspektivet. Och inte nästla in sig i alla de fysiska aspekterna av inkarnationen. Utan förstå att det mest kärleksfulla det är att låta det här spelas ut så som det behöver spelas ut. Och lägger jag mig i det för att försöka styra och kontrollera, då är det inte kärlek längre, utan då är det mina egna energiblockeringar och min vilja och min önskan som stammar ur mitt ego. Och det är inte kärlek, det är ego- och energiblockeringar. Och väldigt många gånger så är det så att det vi betraktar som kärlek är egentligen inte kärlek, utan det är energiblockeringar. Som till exempel det som ibland kallas bebiskärlek. En människa är väldigt missnöjd och kanske klagar eller gnäller eller gråter eller är helt otröstlig eller på många olika sätt agerar så att det blir ett problem i sammanhanget om människan inte får som den vill. Och så får den som den vill och tycker nu äntligen så älskar du mig, för nu gör du som jag behöver. Det är inte kärlek. Det är massa energiblockeringar och det är kontrollbehov och det är makt och styrmedel och det är dåligt samvete och skuldkänslor och alltihopa i en enda salig soppa. Men inte fastän är det kärlek. Eller förhandlingskärlek. Att ja, men nu har jag gjort det för honom 3 gånger i rad, så att nu kommer jag inte göra mer, för om inte han gör någonting för mig emellan, då får det vara en större grej, för att jag har minst han gjort 3 sådana grejer här. Eller jag har köpt de här grejerna, eller jag har passat upp på honom, eller jag har varit schysst, eller jag har skjutsat, eller jag har vad jag nu har gjort för någonting. Och älskar han mig så får han minst han bjuda till lite grann nu och visa att han liksom håller upp sin del av avtalet. Det är inte kärlek. Det är förhandling. Och det är också energiblockeringar. Att mitt värde är inte... Jag är inte säker på mitt värde, utan mitt värde... Eh,
någon annan människas agerande mot mig är en värdemätare för mitt värde. Mitt värde är beroende av hur andra människor behandlar mig eller hur de agerar mot mig. Eller hur mycket pengar de spenderar på mig. Eller hur uppmärksamma de är mot mig. Eller någonting annat som man förhandlar med. Det är inte kärlek, det är förhandling. Och det är, återigen, det är ego och det är energiblockeringar på båda håll i allmänhet. Det är inte heller kärlek att ge någon allt och lite till. Att överösa en människa med uppmärksamhet och saker och pengar och all den här som man kallar goda viljan, liksom att visa sin välvilja. Det är inte nödvändigtvis kärlek. Det kan kanske vara under vissa omständigheter, men generellt så är inte det kärlek. Det är ett behov av att bli älskad, och så gör man precis allting bara för att få någonting tillbaka. För att försäkra sig om att den människan vet att jag älskar honom eller henne. Jag kan inte säga det, jag vet inte hur jag ska visa det. Så jag liksom bara vräker över grejer och handlingar och allt möjligt. Vilket oftast får till effekt att den andra människan dras undan för att det blir bara för mycket. Och det är inte heller kärlek att försöka rädda andra människor undan sin egen livsupplevelse. Att ja, men jag fixar detta och så här så får du det mycket lättare. Och jag talar om för dig hur du ska göra och vad du ska välja och varför du ska göra så och du ska inte göra så här. Och så kan du slippa en massa tråkiga upplevelser och massa jobbiga saker här. Och så hjälper jag dig så blir det mycket lättare. Det är inte kärlek, det är en sorts medberoende. Det är också energiblockeringar. Kärlek i det fallet hade varit att okej, jag förstår att du har laddat upp med ett utmanande liv här som du behöver utvecklas igenom. För att du har saker som du behöver jobba med och komma fram till och inse och utvecklas. Och det kan du inte göra om jag löser dina problem. Då förtar jag de upplevelserna som du skulle använda för din egen utveckling. Då snor jag det från dig. Det är inte kärlek. Det är egna energiblockeringar. Och som sagt, ett medberoende. Ur något perspektiv. Svartsjuka. Jag älskar dig så mycket så jag vill bara ha det för mig själv. Det är inte kärlek. Kärlek är att låta en människa vara hela sig själv. Hur det än ser ut. Och om den människan väljer en själv. Och man väljer varandra. Det är kärlek. När man väljer dag efter dag. Fortsätter välja varandra. Så kan man ha en lång och kärleksfull relation. Men att försöka stänga in det. Eller försöka se till så att människan inte träffar andra människor eller att bevaka sina intressen. Det är energiblockeringar, det är inte kärlek. Att offra sig själv. Jag gör allt detta för dig. Jag gör allt för dig. Jag offrar mitt liv för dig. Jag har minsann inte haft det så roligt, men jag har sett till att du har fått det bra. Ja, det kan ju vara jättepraktiskt och väldigt bekvämt, men det är inte kärlek, utan det är återigen det är energiblockeringar. Det är känslor av skam eller av skuld snarare, av kanske otillräcklighet, av nedärvd bristtänk, att jag har haft det så svårt och mina föräldrar hade det så svårt och du ska få allt och jag har det så knapert, men jag lämnar allt till dig, jag kan knappt äta, men du ska få ett bra arv så att jag offrar mig från dig, det är inte kärlek. Det är energiblockeringar igen. Eller att hota. Hota och försöka kontrollera den vägen. Att säga att jag älskar dig så mycket så att om du lämnar mig så tar jag livet av mig. Inte kärlek någonstans i det. Utan ett beroende. Förmodligen oftast lågt självvärde. Tänk, jag klarar mig inte själv. Lämnar du mig så dör jag. Då kommer jag gå under. Jag kan inte
upprätthålla min egen livskraft själv, utan jag behöver dig för att göra det. Och det feltolkar man då som kärlek, vilket det inte är, utan det är ett beroende. Känslomässigt beroende, det kan vara ett fysiskt beroende, det kan vara ett ekonomiskt beroende eller ett praktiskt beroende, men det är inte kärlek, det är energiblockeringar. Och den dag vi inser detta, att för många människor som är kvar i matrisen, som ännu inte har påbörjat sin medvetna utveckling, så är 90% av det de tror vara kärlek egentligen energiblockeringar. Och det kan ju kännas väldigt plågsamt att inse det. Men det är också en insikt som är nödvändig för att förstå situationen man befinner sig i och förstå hur man kan förbättra den och hur man kan hjälpa sig själv såväl som andra. Kärlek, det finns bara en sorts kärlek, och kärlek är alltid villkorslös. Är den villkorad, så är det inte längre kärlek, då är det inflytande av energiblockeringar, av programmeringar, av hjärntvätt, av tankemönster, av oförlösta trauman och så vidare. Det utesluter inte att det kan finnas kärlek också. Men ju mer andra grejer där är involverade i typ av då oläkta sår och oförlösta trauman i form av energiblockeringar och så vidare. Ju mer sådana grejer där är, ju mer begränsningar och villkor där är i kärleken, desto mindre kärlek är där i sammanhanget. Och fler gånger än man vill tro, än vi vill tro, än jag vill tro, så är det egentligen ingen kärlek alls, utan där är beroende, där är trygghet, där är bekvämlighet, där är praktiska funktioner, där är sociala funktioner bland annat och mer. Och det tolkar vi som kärlek. Man lever kanske i en relation där man säger, jo men jag älskar min man eller min hustru. Ja, vad älskar du hos honom eller henne då? Ja, nej, men vi har det bra tillsammans och vårt liv fungerar och han eller hon är snäll mot barnen och vi kan leva gott och vi har två bra löner och vi har en bra bostad och vi har trevligt umgäng och vi reser på semester varje år och han är bra på att laga mat och han kan fixa med bilen eller hon håller hemmet fint och trevligt så det är roligt att bjuda hem människor och så vidare och så vidare och så vidare. Och än så länge har jag inte hört en enda grej där som handlar om kärlek. Inte en enda grej, utan det är praktiska saker. Man känner sig bekväm i livet för att det fungerar. Man behöver inte känna sig rädd och otrygg. Utan allt det praktiska, allt det ekonomiska, allt det sociala. Allt det fungerar. Och så tror man att det är kärlek. Det är det inte. Det behöver inte vara kärlek i närheten av det. Jag sa för några videor sedan, så sa jag, eller det var egentligen inte jag, för det var verkligen en sån, den kom direkt från högre ort. Men jag sa ändå att den som älskar mest vinner. Och om man ser, eller om man tolkar den meningen utifrån 3D-perspektivet, inifrån matrisen, så finns det ingenting meningsfullt i den meningen. Utan tolkningen då är att nej, den som älskar mest riskerar att bli besviken. Den som älskar mest är den som drar det kortaste strået. För det är den som blir sårad och som blir lämnad och som någon annan gör narr åt för att man trodde att någon tyckte om en. Det är den inställningen ofta som finns i 3D och i matrisen. Men det är inte den
Det man pratar om då är inte kärlek, utan när jag pratar om att den som älskar mest vinner, då pratar vi om riktig kärlek. Om den villkorslösa kärleken, Guds kärleken, att älska allt och alla i hela skapelsen, allt med ett medvetande, allting organiskt. Som om man vore en del av Gud, vilket vi är. Vår gudomlighet är ren kärlek och det är den vi känner i allt levande och det är den vi älskar. Vi älskar den gudomliga i allt, alla andra, oavsett vilken fysisk form de har. Där kärlek finns, och som sagt, det handlar inte om, alltså den kärleken är egentligen det är en könlös, situationslös, perspektivlös, villkorslös kärlek. Det finns inga om och men i den. Inga, men jag är inte singel. Eller inga, vi är inte släkt. Inga, jag känner ju inte dig. Inga, du förstår inte sammanhanget. Det finns ingenting sånt. Den kärleken som, alltså den riktiga, verkliga kärleken, det finns inga förhållningsregler, inga förbehåll, inga omständigheter, inga begränsningar, inga villkor. Det finns ingenting. Det finns bara ren kärlek till allt levande. Berg och planeter är också levande. Vinden, vattnet, solsystemet och så vidare. Ren kärlek till allt levande. Har ingenting med någon liksom, jag vill hoppa i säng med dig, eller jag vill gifta mig med dig, eller jag vill adoptera dig, eller liksom där, ingenting sånt. Det tänket måste vi lämna helt bakom oss. För att ur djupet av våra hjärtan med förlängning till det högre jaget och källan kunna säga till vem som helst, oavsett fysisk form, jag älskar dig. I betydelsen som en del av skapelsen, som en del av den Gud vi båda är sprungna ur och del av. Som en del av mig själv, som ett perspektiv av mig själv. Jag älskar hela världen. Och när man kan göra det, och mena det, och känna det, så är det mest kraftfulla man någonsin kan göra. Det mest kraftfulla förhållningssättet man kan ha. Den mesta styrka man kan ha i sin suveränitet. Den starkaste krigare man kan vara när man är krigare för kärleken. Och den som älskar mest vinner verkligen. Därför att där kärlek finns kan inte rädsla finnas. Kan inte dömande finnas. Kan inga lågfrekventa känslor finnas. Utan den som älskar mest skjuter sig själv som en raket upp i frekvens. Upp i dimensioner. Närmsta här nu 5D. Så snart som möjligt för oss allihopa. Kärlek är ett direkt spår till 5D. Allting annat som inte är kärlek är ett sänke för att stanna i 3D, 4D. Och det kommer vi inte göra, utan vi kommer alla som, ja, vi vet, alla utom de mörkaste av de mörka. Och även de på mycket lång sikt kommer att stiga upp. Men alla vi så kallat vanliga människor som vill gott i grunden, vi kommer att stiga upp. Men det kommer att ta olika lång tid för oss. Och så länge man envisas med att hålla lågfrekventa känslor mot andra människor eller sig själv eller någonting i världen, även situationer. Överhuvudtaget, så länge man umgås med känslor som hat och förakt och dömande och andra varianter av den typen av känslor, så håller man sig själv tillbaka.
Och så fort man börjar befinna sig oftare och längre och mer genuint i känslor av kärlek. Att oh, vilken härlig dag, jag älskar livet, jag älskar solen, jag älskar vinden, jag älskar regnet, jag älskar blommorna, jag älskar djuren, jag älskar mig själv, jag älskar mina grannar, jag älskar min stad, jag älskar allt. Och verkligen mena det och känna det. Ju mer man är där, ju snabbare kommer man upp i frekvens och till högre dimensioner. Så på fullt allvar, i ordens mest bokstavliga betydelse, den som älskar mest vinner. Och i den längsta av förlängningar, så den som älskar mest återförenas med gudomen, källan, i evigheters evighet, amen. Fast det kommer att dröja länge innan vi är där. Vi kommer att roa oss i många, många inkarnationer till, de flesta av oss. Även om det är många som känner sig väldigt trötta på livsupplevelsen nu, eftersom vi har den historia vi har. Men det kommer att bli andra bullar snart, vetebullar istället för rågbullar. Så vi kommer att... Det är inte många av oss, det finns säkert ett litet antal, men det är inte många av oss som egentligen, när vi är mellan inkarnationer, vill återansluta till källan i nuläget. För att det är alldeles för roligt att vara ute på hallabaloo i olika typer av skapelser. Men den som älskar mest vinner, på riktigt, i verkligheten, i Sverige, idag. Vem det nu var som sa det, det minns jag inte ens. Det var kanske ett dumt citat, jag kommer inte ihåg var det kommer ifrån. Icke desto mindre sant. Så jag hoppas att detta, jag ska bara se så jag fick med. Om jag fick med allt jag hade tänkt mig. Ja, fick jag minsann. Det var ju bra. Jag hoppas att detta var till nytta och nöje. Och jag tackar för visat intresse. Önskar er en fortsatt trevlig måndag och en kanonvecka. Vi lämnar augusti på onsdag och går in i september på torsdag. Bara det är ju spännande. Vi ses snart igen. Ha det så bra. Hej!